Two of the biggest talents in women's football face their toughest test of the season. Men vi vill ha grunden blåvit i alla fall. Nej. Designing this year's Meet the World kit for the world's largest youth football tournament. Eller så har vi så här. Att vi har en här. Otroligt kul. Det är en ära. Ja, verkligen en ära. Och att vi får göra det här tillsammans och dela våra tankar och idéer med Meet the World. Just det, vi har en tatuering. Som vi vill ha på framsidan där. Jag är månen. Jag är solen. Men jag tycker det ska vara clean. Inspiring 400 players. De ska känna sig modiga, självsäkra, släppa lös på tankarna. Och glädje. From all around the world. Thailand! Indien! Felicia. Kunde de alla i alla fall. Vi kunde dem alla. Vi delar på vinsten. With the moon and the sun on their chest, 21 teams are now ready to compete internationally. Designed by players, for players. Ready to represent, ready to meet the world.